Min mamma ringde hem då till min flickvän och sa att de hade blivit beskjutna och att min pappa opererades på sjukhuset. Och då rusade vi iväg då och fick tag i en taxi och jag trodde att hon fortfarande var hemma på något sätt och så vi åkte direkt till Västerlånggatan och rusade upp där. Men hon var ju inte där, men så stod någon polis utanför och då fick vi skjuts till Sabbatsbergs sjukhus.